Bella, vi ska göra challenge. Och det är äppelmos. Och det är så gott. Och Ketchup i. Senap. Och vad är saltet? Och minst. Salt. Ja. Okej, vi ska börja med Senap. Och det ja. är äckligt. För äckligt. Kan ni visa den där, mamma? Majesta. Ja. Oh. Vi kan ta här och jag kan ta. Bra. Kanske det är lite för äckligt. Okej. Jag stoppar det i munnen. Stoppa det i munnen. Alltså det smakar äckligt. Ja, här ska jag ut där. Jag ska spela med vinster alla gånger. Äckligt. Tillbaka. Okej. Äppelmos. Äppelmos som är äckligt. Alltså kanske det är gott. Jag vet inte. Okej. Så här mycket. Så här mycket. För det är äpple. Ja. Kanske det är gott. 1, 2, 3. Förfärligt äckligt. Eller hur? Just det. I alla fall ketchup är mycket godare än det. Det tror jag inte. Jag tror inte det. Fast det var äckligt. Men Åh, senap bara måste vi äta ketchup? Sist men inte minst. Ketchup. Bella, vi har en sista grej också. Det här är växt sist. Och sen är det salt. För mycket. Herregud, jag kan ta mer än dig. Fast att jag tycker inte om det. Tänk. Där mycket. Okej, jag kan ta lite mer. Majashka, nappen mammo. Nappen du. Okej, 1, 2, 3. Jag stoppar. 1, 2, 3. Det var äckligt. Sist men minst. Salt. Så där mycket. Okej, det jag vågar. Det jag vågar äta mest är salt. Men salt är inte bra för magen. Jag vet. Så där mycket. Därför jag inte äter så mycket salt. 1, 2, 3. Ta ut också på mig så som jag gjorde på dig. Det var inte så illa. Jag tror inte. Nej! Jag vill ha mer. Ja, jag har tagit halten på mig. Okej, nu får det räcka. Ja, det var vår challenge. Hej då!